Nobody told me about the secret. Can we keep a secret? How I turned my life this way. I am you, you are me. In this double life, I have the power to be. I need a place for me. We are more than we are. We are everything we want to be today. Some gravity unlocks the door. Elefantprinsessan, en dejt över gränsen. Det kokar hela kroppen. Varför? Dansen. Ja, skolgrejen. Det är ingen grej, Alex. Det är en maskeradbal. Årets häftigaste händelse. Kör du klänning? Jag vet inte. Jo, det är klart jag gör. Men det ska bli en överraskning. Min klänning har legat framme i 3 månader. Min också. Snackar om dansen? Kanske. Vem är din dejt ikväll, Amanda? Jag har faktiskt inte bestämt mig än. Har ingen frågat dig? Va? Det är jag, hallå! Jag har varit så upptagen med alla förberedelser så jag har inte hunnit välja partner. Kuru, vet du hur du ska se ut? Inte än. Jag blir lite snurrig av det här maskeradbalkonceptet. Temat är fantasi, Kuru. Det är min idé. Jag har organiserat alltihop. I Manjipur är förklädda människor ofta samhällets brottslingar. Tycker ni verkligen man ska fira det? Kuru, lägg inte så mycket vikt vid det. Bara gå dit och ha kul. Hur ska du vara klädd? Ska jag grubbla över det nu? Nej, det gör jag. Jag sköter tänkandet åt dig. Allihop. Hej. Kuru, får jag prata med dig? Jag hittar ingen som vill gå på dans med mig. Hur många flickor har du frågat? 48. Men ingen vill gå på dans med mig. JB, jag kan faktiskt inte vara din dejt om det är det du frågar. Nej, nej, glöm det. Det... Grejen är, det är en tjej jag vill fråga. Kommer du ihåg Cosma? Hon arbetar på marknaden i Manjipur. Helt omöjligt. Men... Bara Anna, alla prinsessan och jag själv har rätt att resa mellan våra 2 världar. Jag är ledsen. Omar, när ska vår ljuvliga jätte Anala återvända från den gamla världen? Det kan vi inte veta av naturliga skäl. Varför undrar du det? Jag saknar elefanten. Ja, det gör han. Må så vara. Varsan, var det så klokt att fråga Omar om Anala? Han misstänker ju redan att du stal juvelen. Tror att jag bryr mig om Omar? Med Analas juvel kan jag resa till min kära kusins värld. Allt som krävs är den elefanten. Vackert väder idag, Alex. Får jag låna din elefant? JB, jag har inte hittat någon klänning till dansen. Är det dumt? Tro mig, det finns värre saker. Men saknar klänning spelar ingen roll för dig. Trolla fram en. Ja, men jag har försökt. Det funkar inte. Jag tänker ut en färg, ser för hemsk ut. Jag hittar en design, den sitter som en säck. Det verkar som det inte räcker med att jag trollar. Jag måste vara designer också. Alex, du ser så bra ut i kartong. Jo, du ser fantastisk ut i den där klänningen på marknaden i Manipur. Vilken klänning? Den som du nästan prova. Minns du? Gjorde jag det? För liksom, det måste vara perfekt. Jag vill verkligen göra intryck på... Marcus. Amanda. Men ingen annan kommer ha sån klänning. Lita på mig. Det här är ju jättedumt. Nej, inte alls. Jag ska visa exakt hur din klänning är. Det tar 5 minuter max. Anala! Anala Mok! Diva? Shoppa? Ja, du och jag. Vi måste köpa en kostym till dansen. Någonting coolt. Men jag är inte varm. Men det blir du. Och sen måste jag coola ner.
Det här blir nog en riktig utmaning. Kom igen, du följer med mig. Är du säker på att det var här? För jag minns ingenting. Wow. Hej. Den här kan nog funka. Vad tycker du, JB? JB! Ja, jag hoppas att du tänker köpa den nu när du har skrynklat till. Men ursäkert. Vilken ära. Prinsessa, tillåt er ödmjuka tjänare så därför att slå in den i ett riktigt vackert paket. Nej, ärligt, det är okej. Jag har faktiskt lite bråttom. Ja, tillåt mig. Okej. Cosma! JB, vad är du här? Ja, jag hade vägarna förbi. Jo, Cosma, jag undrar... Du är säkert upptagen. Men jag tänkte om du hade lust att... Ja? Skulle du kunna tänka dig att gå på skoldansen med mig ikväll? Det är lugnt om du inte vill, det är, jag förstår. Ja, jag går gärna på skoldansen med dig. Super! Vad är en skola? Alltså, där är du! Prinsessan! Alex, gissa vad som hände. Jag sprang på Cosma. Tänk dig, va? På marknadsplatsen. Ja, det var ingen tillfällighet för att jobba där. Men Alex, Cosma, och lyssna nu. Hon älskar skoldanser! Ursäkta. Så, det var därför du ville resa hit. Du lurade mig, JB. Ska du säga att hon inte kan följa med, eller ska jag? Alex, jag har frågat 48 tjejer om skoldanser. Och alla 48 de tackade nej. Snälla! Ja, vi får hoppas att inte Kuru får reda på det här, för han kommer garanterat att döda oss. Då blir det så, va? Cosma, följ med oss, men du måste vara tillbaks här vid midnatt. Ingen får veta att du följer med oss. Det är det som gäller, ja eller nej? Säg ja! Jag följer dina regler, prinsessa. Anala, jag litar inte på dem, så du ser till att Cosma är här vid midnatt. Ja, vad är det där i? Klänningen. Alltså, fanns den? Så... Nej, nej. Stå kvar. Prinsessans palats. Fan, jag kommer njuta av det här. Så, perfekt. Tycker du verkligen det? Ja. Den är liksom inte skoldansaktig. Det är en maskeradbal, JB. Och Kuru får inte känna igen henne, eller hur? Nej, men... Men vadå? Allt är så märkligt i er värld. Det är lugnt. Jag tar hand om det. Kuru, jag ska hjälpa dig med det där. Nej, prinsessa. Jag är din tjänare. Du ska inte hjälpa mig. Tack. Så, vad är allt det här för något? Amanda kallar det shoppingterapi. Jag tror faktiskt jag har tappat bort henne. Tappat bort henne? Ja, och jag vet inte riktigt var. Är det en regel att man måste gå i affärer innan en dans? Kuru, det är en skoldans. Det finns inga regler. Åh. Oh. Men hur vet jag då hur jag ska uppföra mig på dansen? Bara ha kul någon gång. Du bekymrar alltid över plikter. Bara koppla av och se till att ha kul. Det är den enda regeln, okej? Okay? Ja, prinsessan. Men vad är Amanda? Jag är nog rädd att hon köper fler saker. Tillåt mig. Oh, tack så hemskt mycket. Du räddade mitt liv. Skoldansen kan verkligen ställa till det, men värt ändå. Allt det här bara för en dans. Ja, absolut, som jag alltid säger till Alex. Tjejer måste sköta sitt yttre. Supertack.
Tack du. Wow, vad du fin. Tack, du med. Ja, kolla den här. Den blir perfekt. Och här är din. Underbar. Tada! Amanda, vad vacker du är. Ja, vad hade du väntat dig? Mitt härskap. Kuru. Ja, jag vet. Jag inser att jag liknar en manipulerisk dögrävare. Nej, du var inte det. Du är otroligt fin. Ja. Yeah. Du skämtar, va? Törnrosa och hennes dejt, drömprinsen. Dejt? Dejt? Ja visst. Nu har vi alla en dejt. Amanda, jag trivs inte alls med den här drömprinsgrejen. Jag är tjänare till prinsessan, inte en prins. Ja, det är klart. Det känns fel. Oj, jag vet inte om jag vågar gå med det. Bara på låtsas, Kuru. Du vet, typ kul. Vad skulle de äldste säga om de såg mig låtsas i sån här klädsel? Att du var ascool. Det tvivlar jag på. Tjena. Vad fina ni är. Det här är min dejt. Mina polare. Hej. Jag tror inte jag hörde ditt namn. Ursäkta, men det här måste gå fort. Jag heter... Cameron. Cameron. Typ som Cameron Diaz. Ja, det var trevligt att träffas. Du Cameron, du behöver ta på dig masken innan festen. Men hon vill hälsa på den nu. Masken är en väldigt viktig del av hennes utseende ikväll. Det ska vi inte förstöra. Jag fattar, hon är zombie-chic. Ja, exakt. Hej, Amanda. Jag vet. Ja, snacket går. Jag sa att jag hade organiserat dansen. Oj, kolla klockan. Vi måste dra. Kom igen nu. Vilken dejt. Direkt från kyrkogården. Kul Travis, var det din dejt? Osynlig. Slappna av. Men hur då? Så mycket att lära sig. Ni dansar verkligen annorlunda. Men du är hemskt duktig. Det här är bara uppvärmningen. Du måste säga till när vi närmar oss Mina. Jag vill absolut inte göra prinsessan besviken. Det är helt coolt. Det är långt dit. JB, är du verkligen en tjej? Stick härifrån! Yeah! Det här gör mig galen. Vadå? När jag äntligen får gå ut med stans snyggaste tjej så kan ingen se dig. Gör inte mig något. Jag gillar att vara med dig. Jo, visst. Ja. Killa, det är långt kvar till midnatt. Jag tycker jag såg när jag kände. Omöjligt. Du, vi ser en magisk kväll, Cosma. Men det är inte money. Amanda, plocka äpplen. Kuru, vattna gräset. Hallå, jorden till Alex.
du hemskt stilla upp om jag tar över? Det är lustigt. Vissa kan man känna i åratal och så dansar man plötsligt med varann och har ingenting gemensamt. Och så finns det de som är ett fullkomligt mysterium för varann. Och ändå rör man sig i total synkronicitet. Hur kan man förklara den typen av självklar gemenskap? Främlingar plötsligt så nära varandra att de kan vara, vågar jag säga, familj. Härligt att se dig igen, kusin. Tada! Nu vet jag vem det är. Prinsessan! Hej Cameron. Lord Varshan är här. Vem är du? Varshan. Han dansar med prinsessan. Prinsessan? Det är väldigt ohövligt att springa inomhus, prinsessan. Jag är inte rädd för dig, Varshan. Det var ju synd. Jag gör ju mitt bästa. Alex? Hör, du låter min flickvän vara i fred. Marcus, kom in hit! Du låter honom vara. Modig ung man. Du har mitt godkännande. Det är vackert när sagor blir verklighet. Kuru! Kuru! Vad är där på Alex? Det är inte hennes fel att gå som är på dansen. Jag lurar henne! Prinsessan! Han är riktigt arg. JB, jag tror Alex är i stor fara. Han har ju faktiskt inget val. Åh nej, elefantpojken kom i sista ögonblicket. Nu är det jag som är rädd. Ja, kusin. Nu är vi här. Bara du och jag. Och din håriga pojkvän. Förutsägbart. Förutsåg du det här, kusin? Det var en gång en patetisk prinsessa. Hon levde ett fridfullt liv tills en dag då det hände något fruktansvärt. Och hon försvann för evigt. Sätter det? Nej. Nej då. Midnatt. Den elefanten är smartare än de flesta människor. Prinsessan beordrar mig att resa, men jag kan inte. Jag måste hjälpa henne, hon är i fara. Det är lugnt, jag hjälper henne. Mot Varshan? Men du kan inte magi. Ja, Nala, jag kommer. Du, det är lugnt. Jag fixar det. Kom igen. Bara en förstörelseformel kan stoppa din kaxiga lilla pojkvän nu. Kom igen. Får vi se då. Snälla, var försiktig. Om något skulle hända dig.
Och nu närmar vi oss sagans slut. Oj, vilka stora tänder du har, Marcus! Vad gör jag här? Du skulle leta här nere, minns du? Efter Kuru. Och där är han. Det där gjorde du bra. Är dansen igång fortfarande? Ja. Vet du vad, Varsan? Om du inte hade lekt så länge med prinsessan. Om du hade utnyttjat ögonblicket. Diva, du har ingen stil. Kanske inte. Men du har heller ingen tron. När ska du lära dig, Diva? Ingen gillar en besserwisser. Det var en rätt konstig kväll, eller hur? Kanske det, men jag hade kul. Ursäkta mig för att jag stör. Nej, det är lugnt. Jag måste ändå dra hem. Godnatt, Marcus. Godnatt, Kuru. Han var mycket modig ikväll. Ja, synd att han inte minns något. Berätta! Vad tyckte du om skoldansen, Kuri? Jag lärde mig att det kan ha ett högt pris och ha kul. Jag fanns inte där och skydda dig mot Varsan, prinsessan. Kuri, det var inte ditt fel. Och det var hemskt stilig kostym. Vad du än tror. Du ska inte smickra en ovärdig tjänare, prinsessa. Men jag sviker dig aldrig igen. Varsan kommer tillbaks. Och nästa gång, då är jag redo. Godnatt, prinsessan. Godnatt, Kuru. I am you, you and me, in the sky.